Så där, då har vi Said som skjuter straffkast i basket och då är sannolikheten att han gör poäng 0,8. Och han lägger två straffkast och ritar ett trädiagram då och bestäms sannolikheten att han gör poäng båda kasten. Och då tänker jag, då börjar jag med det här trädiagrammet. Så här har vi det första straffkastet och då kan det ju antingen bli mål och det ritar jag åt det hållet. Här blir det träff. Och åt andra hållet så blir det miss. Och så sen andra kastet så ritar jag åt det här hållet. Och då så gör han antingen mål, alltså träff. Eller miss där. Eller om man missar första så kan det bli träff andra. Eller miss även andra gången. Sådär. Sannolikheten att han gör poäng, alltså att han träffar och skjuter mål, det är 0,8. Och då måste sannolikheten vara 0,2 att han missar. Och nästa blir 0,8 där, 0,2 där, 0,8 där, 0,2 där. Sådär. Då har vi gjort trädiagrammet. För sannolikheten för att träffa och att missa tillsammans ska ju alltid bli 1. Och om det är att träffa och göra mål, om det är 0,8, så måste det andra bli 0,2. Sannolikheten då för att göra poäng, båda skotten då. Så sannolikheten, 2 mål här. Eller poäng. Blir då 0,8 gånger 0,8. 8 gånger 8, det är 64. Så det här blir 0,64. Så svar. Sannolikheten. Att göra 2 mål. Eller 2 poäng. Är 0,64. Sådär.